saker som du behöver för att göra dagens middag. Idag ska jag laga en fantastisk god middag. Det är en baconlindad och champignonfylld fläskfilé med ostsås och ett par andra goda tillbehör. I med 50 gram smör. Finhacka champinjonerna. Då menar jag finhacka dem. Enbär. Mortla dem. När champinjonerna är mättade så tillsätt grädde, en halv deciliter, och mojsa ihop det här. Sen i med de krossade enbärna. Medan den där står och puttrar så ska vi snitta fläskfilén, ska vi säga. Skär längst efter fläskfilén så att den viker upp sig som en fjäril. Precis så här. Sen på med olja i pannan. Lägg två stycken baconbitar längst efter. Fyll sedan med champignonsåsen du har gjort. Och efter det här så är det bara att linda med bacon, bacon och bacon. Ner i pannan när det bara blir så där osigt och trevligt. Gör så här med såsen. Ta och värm upp lite grädde. Sen tillsätter du bara ost. Riven ost. Vanlig ost med valfri smak. Till exempel västerbottensost som är väldigt smaskig. Rör bara ihop det. Låt det gegga ihop. Sen är det klart. När baconet är gyllenbrunt runt om, in med den i en ugnsform, 200 grader 45 minuter.